heter Ulrika Eriksson och jag bor och arrenderar Tuna Kungsgård av Statens fastighetsverk. Mitt sommartips till alla som besöker oss är att ta en promenad i våran otroligt vackra allé. Se om och se på fälten runt omkring. Allén har ju en lång historia och jag brukar tycka att det är fascinerande att tänka på alla fötter och alla människor som har trampat här genom århundraden. Allt från Gustav Vasa till heliga Birgitta till Magnus Ladulås. Och fundera på vad träden har fått se. Runt omkring oss sen så ser vi egentligen alla Tunas fält som har varit brukade kontinuerligt under många hundra år. Och det tycker jag är en häftig känsla. Så besök oss gärna och njut av allén eller någon annan allé runt om i Sverige.